Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video, en god morgon video. I denna video så vill jag bara säga god morgon, hoppas ni har sovit gott. Det har jag gjort nu i helg igen. Ja, inte så snabbt. För mig är egentligen fredag, men jag är uppe nu på lördagen. Yes. Och måste jag dra nu för jag ska dra till bussen nu. Ni kan också tycka det är konstigt. Om ni tycker det är konstigt är det för att jag spelar in här på fredag. Men uppe nu på lördagen. Spel in en dag i förväg. Det är bäst. Yes. Då är min studio. Gilla, kommentera, prenumerera, så på din kommentera så missar ni aldrig nästa video. Hej då.